välkomna till Smådiktatorerna. Och det är dags för dagens första tävlande, Simon! Hej Simon! Hej! Hur gammal är du? 7 år. Den här personen du tänkte härma, varför har du valt just honom? För att han är rolig och han har fina stövlar. Han ser rolig ut och har fina stövlar. Och då är frågan, vem tänker du föreställa? Adolf Hitler. Adolf Hitler, varsågod. Här kommer alltså Simon som Adolf Hitler.